Avelak tillbaka på förlängd mållinje in i mitten till Luxiala som bara får ett blad. Nej! Där kom den. Jo! Se, Forsäcke mörmar med två spelare. Men Nybo får ut den och det är snabbe nummer 20. Ska vi se vad som händer i friläge och där har vi 3-0. Väldigt kyligt och snyggt mål av Nybo, lyckas ändå vinna pucken och kan ställa upp sitt powerplay. Hitta fina passningar, där har vi 4-1. Fin brytning av Tom Johansson, Luxiala, men där sitter det. Brynt spelar för den mål. Mycket snyggt. Det är väldigt tjusigt. Luxiala, puck ut och zon, här kommer en konting. Luxiala, och han lägger in den. Det är hat-trick. Hat-trick. Först på den. Lite ställningskrig och vi har ingen icing på den. Det är Luxiala som lutar upp. Jagad, men där får Luxiala mot detta här istället. Nybo kommer till Luxiala och sätter kvitteringspucken. Efter har vi styrning och spelar så enkelt längre. Oh, det är den här igen. Den sitter, den sitter. Det är Luxiala. Lightenen. Och det är liten box för Kriffen. Nu är Nybro pressar på. Det är sekunder kvar. Och där har vi kvitteringen för hemma. Och här har vi Vilda. Oh, ja, hon är snabb. Selinio också snabb. Men Luxiala, det är en helt annan division. Han kommer förbi och igenom. Oj, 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 vad snyggt. Ström mot målstyrning, Luxiala! Ska vi se? Luxiala! Oh! Nybro har tagit till! Oj, farligt! 2-0, Luxiala, Savlahti och det är mål! Får pucken också. Skickligt, han byter kant och skott kommer in sen och mycket nät och... Ja. Luxiala. Luxiala, kan han sätta 3? Det gör han. Luxiala gör 3-0. Det gör han här. Här kommer Luxiala. Där har vi 3-0. Åsikten kommer 3-2 läge här då. Luxiala. Luxiala. Får den inte in den här stolparna. Ja, nu finns det. Har han straff? Till och med. Frågan är om jo, Luxiala. Känner du av dem där idag? Luxiala gör mål! I nummer ett överläge. Där ska ha gjort ett mål i shorthanded. Det ska man också passa sig för när Luxiala tar sig fram. Luxiala för 5-3! Allt funkar i powerplay. Allt funkar i powerplay för Nybro, som utökar. Håller undan starkt mot Magnusson, går hela vägen runt, och går! Han går hela vägen runt, det är Luxiala med Savinatti. Alma så kommer Nybro behöva göra två mål ytterligare för att kunna ta sig förbi. Det kan bli så att Väsby har inte haft chansen lite grann i slutet av den här matchen också. Vad försöker de? Det är mål! Joel Luxiala! Andra målet i matchen! Och nu är det riktig dramatik i kvalet till Hockeyallsvenskan, om det inte var nog alldeles.